Hejsan. Hej. Välkommen. Tack så mycket. Jag skulle vilja köpa lite godis och en glass. Ja. Japp, fixar du det? Oj. Oh, var det detta lilla? Ja. Tack så mycket för de här godisarna. Mm, det var gott. Han är väldigt avvaktande som person, Milan. Han vill ju inte bli överkörd. Vem vill det? Men ni vet att barn i 5-6 års åldern, de byter ju lek så här fort. Och han hinner kanske inte riktigt med, så att ibland så backar han hellre än att bli överkörd. Du, kommer du ihåg pojken som klättrade här på taket? Kommer du ihåg att han handlade av dig? Mm. Ja. Jag och Milan lekte affär och så var det en pojke som klättrade på taket där. Så jag bara, men pojken kanske också vill handla. Och då började jag först Milan bara, nej, tyckte han inte om. Och sen så ser jag på Milan hur han liksom, verkligen tar mod till sig. Och så frågar han pojken, vill du kanske handla? Och så ser jag att han bara blir lite så osäker och det skär lite i mitt hjärta så. Och så säger pojken, ja, jag skulle vilja ha en pizza och lite godis. Och Milan, han bara, alltså ögonen bara, mamma, han ville handla av mig. Och alltså mitt hjärta, alltså det betyder så mycket. Åh, kolla mig. Och då ser man också typ så här. Den pojken tyckte inte det var något konstigt. Han bara svarade direkt på ja, jag vill köpa det här och det här. Och han blev liksom så stolt. Så jag önskar bara att fler var så. Men man vet ju att barn är elaka. Kanske utan att veta om det till en början liksom. Ju närmare skoltiden vi kommer, desto mer känsligt blir det liksom med. Alltså man vill ju alltid kunna finnas där. Då kan man inte det. Man kan inte alltid vara där. Och man vill ju, jag vill ju att han ska vara kompis. Jag hoppas bara att han är stöd. Toaletten först och sen leker vi med Lotta och Sanne och Ludde. Okej? Okay?